med mig och krumsprång med dig och svikt hopp och ni går kuta runt snarskankar hit och snarskankar dit och svikt hopp och ni går kuta runt antäppa upp och antäppa ner och svikt hopp och ni går kuta runt hemvevda fram och hemvevda bak jag här dansar sambo. Ja, det var på hösten 1963 som det hände först. Då fick svenska folket, i varje fall stora delar av det, impulsen att resa sig upp ur sina välnedsuttna soffor för att hänga på någonting som hette Träna med TV. Det var den första motionsserien i svensk television och ledare för den med sitt speciella program Hälsoträning, det var Folke Mossfeldt. Gruppen har hållit på sedan dess faktiskt. De gamlingarna har de blivit med åren. I 32 år med samma träning. Mm. Stort sett, ja. Mm. Och de mår bra för sig. Vad menar du med hälsoträning? Det kan vi utveckla lite. Ja, det kom till det. Jag var då på Karolinska sjukhuset och på mina läkarstudier. Samtidigt var jag forskningsassistent hos professor Tony Sjöstrand. Han var ju mycket förutseende egentligen och han pratade ibland om att man kunde man inte liksom försöka att bota eller förebygga sjukdomar eller att bota redan sjuka människor. Det pratade vi om och tog upp det här till diskussion och sen så sammanställde jag då ett program, ett intervallprogram där man då försökte att stärka olika organsystem, hjärta, leder, rygg, för att då förebygga sjukdom. Det prövade vi då på kollegorna på KS läkarkåren där, diskuterade och kom fram till ett program på 30 minuter som i intervallform så att säga angrep olika organsystem för att förebygga då sjukdomar i de olika organen. Och med i en sån här träningsgrupp så fanns dåvarande TV-chefen Nils-Erik Berns, ja, som tyckte att det här borde väl svenska folket få del av, för jag mår ju så bra av det. Ja, han tyckte det. Mm. Och han kom fram idag och undrade om inte kunde göra så att göra ett program för svenska folket. Och det var då faktiskt så att jag ville ha då ett program som motsvarade svenska folket gäller kön, ålder, utseende. Sammansättning av gruppen, ja. Korta, tjocka, ja, och långa och smala. Ja, just det. Ja. Och olika konditionsnivåer också. Och det fick du också. Ja. Och den här gruppen nu som har hållit på alltså sedan dess, den ursprungliga Träna med TV-gruppen, hur mår de idag? De mår utmärkt. De fortsätter varje vecka i stort sett samma träning. Mm. Och jag har följt dem hela tiden med noggranna undersökningar. Och jag kan kort säga, det finns mycket att säga om det, men jag kan kort säga att kvinnorna har ökat i kondition med 27% och ändå har jag tagit hänsyn då till att de har fått en pulssänkning med åren. Killarna, männen alltså, har en ökning med 16% med samma mätt, alltså på ergometercykeln. Mm. Orkesmässigt har de blivit yngre på de här 30-talen. Ja, egentligen. Fast de är pensionärer allihopa. Men det för det med på ergometercykel, ja. Så man ska inte ta det så kanske allvarligt. Nej, men hälsotillståndet i övrigt. Inga sjukdomar där, dåliga ryggar. Nej, de är pigga och de är ständigt närvarande på träningen. Och finns sig väl till rätta där. Mm. Och i den grupp som ni ska få följa framöver här nu under 10 program så finns ju Margareta Brunskog, 77 år, Stellan Norlander, 67 eller någonting. Ja, ungefär så. Ungefär så, ja. Med. Så det är de två veteranerna ni kommer att se. I övrigt så är det alla åldrar ner till 20. Men om vi skulle börja med det som du menar är så oumbärligt i all träning, det är uppvärmningen. Ja. Det är ju så att när man sitter så här som vi gör nu, då har vi en viss blodfördelning, mycket blod in i med inre organerna. Men om man sen ska börja på att röra sig, då ska man fördela blodet regulationsmässigt till de arbetande musklerna. Och det måste ske successivt, försiktigt med mjuka rörelser med stora muskelgrupper. Om man får snabbt fram, då är det så att då ökar egentligen hjärtats slaghastighet
fortare än en blodkärl öppnar sig. Så går man för fort fram. Kan man då, som har hänt ibland, få en blodtrycksökning? Och det är mycket olyckligt. Och det ska man undvika, och det gör man med att man försiktigt aktiverar musklerna och värmer upp. En lite mjuk joggning. Precis, mjuk joggning. Till exempel. Och ta med då så mycket man kan av muskulaturen. Och är det så att man ska göra något speciellt efteråt, då kan man då ägna sig mer åt de musklerna än åt andra. Om man ska springa då till exempel, ja, så kan man hålla precis, på jobbet. Ja. Men generellt ska man då värma upp genom att arbeta med alla kroppens muskler. I mycket mjuk och avsläppat mönster. Rytmiskt. Rytmiskt. Så nu vet vi det. Och nu är det så att det fullständiga hälsoträningsprogrammet, det är, löper på en halvtimme med olika intervaller. Här kommer ni att få följa det under de närmsta veckorna i ett kortare sammandrag. Men det är för att ni ska bli bekanta med rörelserna. De är inte märkvärdiga, de är inte tjusiga. De är enkla och möjliga för var och en. Det enda målet är att förbättra hälsan. Mm, just det. Att förbereda organen. Man kan vara klädd hur som helst. Precis. I och för sig. Men då tar vi och tittar till att börja med på gruppens första träningspass. Avslappad joggning. Lösa axlar. Korta steg. Rör hela foten. Tån går i först. Hälen i sen upp igen. Hela tiden arbetar hela kroppen. Kroppen balanserar ändå med huvudet på plats. Så där kommer led och muskelvård. Knät rakt över tå. Nu! Kom följ med nu var rusta väggar. Nära örlöp med armen. Den uteflygande fläng i denna vals. Var riktigt lätt på foten. Det är ju lördagskväll. Du som är fart med knäna. Och byt ett fart med knäna. Lös axlar. Ta ut hela rörelsen. Snudda ödat armen. Från det kryddbom som väger skinn och salt. Han dansar långsamt och högdraget hant. Nu här! Med spelet man ska spela och valsen ska gå varm. Ta långa steg, du menar. Men han har fortfarande gett fart på knäna. Lösa långa, tunga armar. Spela mack i lördagsvansen, strefjärdedels tant. Augusta, hon kan dansa. Hjärt- och kärlvård heter det här. Man arbetar med stora muskelgrupper och driver upp hjärtverksamheten. Öka konditionen. Öka blodvolymen. Stärka hjärtarbetet. Avslappa joggning. Rör axlarna. Rör hela kroppen mycket låg intensitet för att skölja ren från mjölksyra. Så där, ryggvård. Ligg på rygg. Krokiga knän. Fötterna i golvet. Tryck i svanken. Där. Slappna av. Tryck en gång till. Där. Och slappna av. Tryck i. Slappna av. Kommer nästan. Tryck in nu. Och lyft upp över kroppen. Armarna ligger bredvid kroppen som lösstoppade korvar. Och ner och slappna av. Andra gången, tryck i, rulla upp. Håll kvar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ner, bukandas, fullständig avslappning. Tryck i. Upp,
och håll kvar. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och ner. Bukandas. Fullständig avslappning. Tryck i. Upp. Håll kvar där nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och ner. Och bukandas. Fullständig avslappning. Det gäller att satsa så man ligger ungefär 80% av maximala kapaciteten för att få en fullödig träning på hjärtat. Man sätter fart på stora muskelgrupper som kräver mycket syrgas och mycket blod och driver upp hjärtverksamheten. Och så avslappad joggning, korta, korta steg. Det gäller att tömma kroppen från eventuell ansamlad mjölksyra. Det kan hända att man har fått lite, man har gått lite högre. Då tömmer man bort den, att röra kroppen, röra alla musklerna. Så där, ryggvård igen, ligg på magen. Avslappa det som alltid utgångsläget. Eller hitta ländryggen, spänna ländryggen, lyft upp överkroppen. Titta i golvet hela tiden. Lös axlar, bara spänn till ländryggen. Och ner nu och slappna av. Öppna muskulaturen, släpp in blod, släpp in ledvätska. Andra gången, nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ner. Slappna av, släpp in blod, släpp in ledvätska. Tredje gången, nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ner. Slappna av. En gång till. Nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och ner och slappna av. Upp och stå. Ska vi tillämpa den här ryggvården med att spänna både buk och ländrygg och ha den här rygg och lyft- och bärställningen som man alltid har när man lyfter och bär saker. Så, ner, upp, låst här. Alltid när man lyfter och bär saker har man ryggen låst i lyft- och bärställning för att skydda mot snedbelastning och vridbelastning. Så där ska vi träna rörligheten. Håll upp full rörlighet i alla leder. Det är viktigt, viktigt, viktigt. Nu tar vi händer och fötter. Upp där så. Och ner. Vrid ut maximalt och speta maximalt. Vrid in och knyt maximalt. Ut. Ner, ut, där, så, där, så. Så kommer stretchövningarna. För att öka rörligheten om de har minskat med åren som de ofta gör. Utav vi fötternas rörlighet. Satta varandras händer så lätt att hålla balansen upp och tå. Spänn maximalt i vaden nu, valmuskulaturen. Maximalt, så bara knakar om det. Så sjunker vi ner, fullständig avslappning. Och pressa knäna framåt med hela foten kvar i golvet för att öka längden på valmuskulaturen. Upp, en gång till kanske vi hinner, så ja. Spänn. Och går ner, slappnar av.
Och fram med knäna där så. Så. Bra. Samma avslappade joggning. Kroppen väl balanserad hela tiden. Och ligg på rygg. Först bäckenbottenträning som är så viktig för alla att göra. Visst ett par gånger varje dag. Knip upp stjärten nu. Håll kvar. Så slappna av. Det ska göras varje dag, minst en 10-12 gånger egentligen. Nu går vi till avslappningstekniken. Knyt händerna, dra upp axlarna och upplev den otäcka spänningen i en spänd muskel. Slappna av och känn den ljuvliga känslan av en avspänd muskel. En gång till, knyt och dra upp. Och sjunk ner, slappna av. Så står vi upp igen. Axlarna även nu. Ta för givet att röra hela kroppen i joggningarna. Så säger vi välkomna tillbaka till det andra programmet i den här serien med hälsoträning à la Folke Mossfeldt. Det till mogen ålder komna minns nog serien från 1963 när det här programmet blev känt för en större allmänhet. Detta att träna för att förebygga sjukdomar. Och förra gången ni fick träffa gruppen som ska hålla på och visa oss det här framöver. Men vi började också med den första viktiga punkten, nämligen uppvärmning. Mm-hmm. Joggning med lösa axlar och lös överhuvudtaget. Mm-hmm. Men det är inte färdigt med uppvärmningen med det. Du vill ha en punkt till på ja, det man går vidare då för att inte få för tung belastning innan man är säker på att man är uppvärmd. Mm. Så går vi vidare då med det vi kallar för led- och muskelvård. Alltså man rör olika leder rytmiskt och i full omfattning. Så att man får hela ledytan blir belastad och avlastad med en mjuk rytmisk rörelse. Då man belastar ledytan så pressar man ihop ledbrosket. Då man avlastar så suger det in ny ledvätska. Och man får på det med en försörjning och smörjning av ledbrosket. Som är viktigt, viktigt, viktigt för ledens vitalitet. Ja. Och det här ska man vara noga med att göra innan man kör igång. Ja, på allvar, just precis. Så att säga. Så att uppvärmningen kan fortsätta alltså med led- och muskelvård. Och då så många leder man kan plockar man med då i själva den här aktiviteten. Mm. Men nu är det liksom dags att köra hårt. Nu är det dags för att ta till hjärtvård. Mm. Och det innebär det att man då belastar hjärtat. Och gör man regelbundet då 2-3 gånger i veckan helst. Hur gör man det då? Jo, man sätter fart på stora muskelgrupper som kräver mycket blod. Då, därmed också så får man fart på hjärtat som pumpar dit blodet med syrgas och med näring. Och det ska man då ha så pass hög intensitet att man ligger på gränsen till vad man orkar. Ungefär 80% brukar vi vilja att man ska ligga på i den här belastningsfasen av hjärtat.
Det vet man inte exakt, men lär man sig kanske. Man känna. Lär sig, man känner småningom ungefär mm. där man ligger. Men man kan och ibland kanske gå lite för högt och komma över 80%. Man är ju så ambitiös och ja, vill vara duktig och så. Det gör ja. Inte så mycket, men det är bra om man håller sig till omkring 80%. Mm. Vad händer annars då om man blir för mycket? Tar man för mycket, då blir det så att då tar kroppen hjälp av reservmotorn som finns i muskelväven, glykogenet. Som då ger energi. Så man kan fortsätta att jobba även högre. Men då frisätts då mjölksyra från glykogenet. Mm. Och då får man då en mjölksyranhopning i muskelväven. Och mjölksyra är ju ett muskelgift. Och det gäller att man snabbt då blir av med det. Och hur blir man det? Ja, det blir man genom att då direkt gå ner i intensitet. Till ungefär 30-40%. Då förbränns mjölksyran i den låga intensiteten. Och resten som inte förbränns, det förs bort från till levern. Och där bildas nytt glykogen som sen går tillbaka till muskeln igen och ger nytt energi, alltså ny depå av energi. Med andra ord, om jag nu har sprungit med riktigt trött så att jag har tappat andan, säg, i ett pass. Mm. Då ska jag inte, för att vila, tvärstanna och bli stående still, inte. Det blir inte det. Ska man inte göra. Nej. Man ska inte sätta sig ner, inte. Nej. Utan man ska fortsätta att röra sig hela tiden, ja. Lite smått. Jogga ner pulsen. Ja, precis. Ja. Vad fint då, vet ni det? Folke, vi har värmt upp ordentligt muskler och leder i två program. Mm. Mm-hmm. Du har gett hjärtat en duvning mm-hmm. i det tredje med svikthopp. Mm-hmm. Och vi talade om att kör man för hårt utöver sina 80% kapacitet så kan man få mjölksyra. Mm-hmm. Och det är otrevligt. Mm. Så att vad man bör göra efter svikthoppen och hårdkörningen. Mm. Det är ja, inte sätta sig ner. Nej. Utan man ska ja. Då fortsätta och röra sig i en mycket, mycket låg 30-40% aktivitet. Och röra alla muskler för att då förbränna mjölksyran. Det gör man då om man har låg intensitet. Och det som inte förbränns, det förs bort då till levern där det bildar nytt glykogen. Så det blir ny nytta med den där mjölksyra. Och sen tillbaks ja. Igen då till upplagring av glykogen i muskelväven. Den här cirkelgång kan man säga hela tiden. Men det viktiga är att yoga ner sig. Ja, alltså, och att man rör sig alltså direkt eftersom man varit hårt belastad i muskel och hjärta. Så att man får den här genomsköljningen efteråt. Det är väldigt viktigt. Ja, före nästa moment som kommer nästa vecka. Men nu kör vi i alla fall med gruppen här. Det komprimerade programmet som ju egentligen ska ta en halvtimme. Men vi stökar undan det på lite kortare tid här. Lösa axlar. Korta steg. Tänk på att det är ett uppvärmande jobbning. Försiktig uppvärmning. Men rör hela kroppen, följ rytmen. Känn lyckan stråla. Så led och muskelvård. Kom följ mig nu Augusta, lägg armen om min hals. Det ska gå under, ut i flygande fläng i denna bra. Plats. Dra bakåt, bröstbygdaden är det. Nu! Där dansar tjocka Lasse så dammet står i sky med Carolina som liknar ett uppspänt paraply. Sträck på armarna! Sträck på armarna! Han dansar långsamt och pressa in öronen mellan armarna. När spelet man ska spela och valsen ska gå varm. Rakt åt sidan. Du mina Gusta och sträck din höga arm. Låt golvets flanker gunga av glädje. Så ja. I lördagsvalsen. Rakt åt sidan. Augusta hon kan dansa precis.
avslappad joggning. Helt avslappade joggar ni runt nu och tömmer musklerna från eventuell mjölksyra. Men rör hela kroppen även under avslappade joggningen för att tömma ur eventuell ansamling av mjölksyra. Det går snabbare om man rör muskulaturen i mycket, mycket låg intensitet. Mycket låg intensitet under den avslappade joggningen. Så där, ligg på rygg, ryggvård, krokiga knän, fötterna i golvet. Det gäller bukmusklerna som är så viktigt för ryggvården. Tryck i svanken nu och slappna av. Tryck igen så hittar ländryggen snabbt. Slappna av. Så trycker vi i och lyfter upp överkroppen, spänner bukmusklerna maximalt. Och går ner igen och bukandas helt avslappade. Andra gången, tryck i, rulla upp, gå ner nu direkt och slappna av, bukandas. Tryck i, rulla upp. Gå ner igen och bukandas. Avslappade alltså. Tryck i och rulla upp. Och gå ner och bukandas. Tryck i, rulla upp. Och gå ner igen och bukandas. Tryck i, rulla upp. Och gå ner. Och bukandas avslappade. Så upp på benen igen. Det är hjärta som väntar. Hjärt- och kärlträning. Stora muskelgrupper i arbete hela tiden. Kör! Rör hela kroppen avslappat. Ska vara rytmen hela tiden i arbetet. Spänning, avspänning, spänning, avspänning hela tiden. Engagera stora muskelgrupper som kräver mycket blod och som kräver ett kraftigt hjärtarbete för att få upp hjärtarbetets förmåga. Avslappad joggning. Låg intensitet tänk, men rör hela kroppen. Foten går i först, tån först menar jag. Så där, ligg på magen. Ryggvård nu ännu, eller att lyfta vänster ben nu och skjuta det ifrån er. Spänn för tiden. Sjunk ner, slappna av, släpp in blod igen. Höger ben upp, skjut iväg mot väggen, mot taket. Och ner, slappna av. Vänster ben upp, skjut iväg det. Spänn ländryggen och benet. Och sjunk ner. Avslappningen, tänk på avslappningen mellan varje muskelspänning. Total avspänning. Höger ben upp där. Och ner. Avspänningen, glöm aldrig den. Vänster ben upp. Och så ner och den fullständiga avslappningen. Höger ben där.
och ner, slappna av. Och sista gången, vänster ben upp och ner och slappna av. Så står vi upp. Ska vi tillämpa ryggvården, att kunna spänna buk och ländrygg. Vi behåller ryggen i lyft och bärläge hela tiden. Skapa en betingad reflex att man alltid spänner buk och ländrygg. Och har skydden i ett skyddat läge då man lyfter och bär saker. Så, där. Rooms to let 56. No phone, no food, no pets. I ain't got no cigarettes, but 2 hours of pushing wheels. Bröstryggdagens rörlighet. Stå stabilt i golvet, lite bredbent. Och skjut fram ena armen och skjut andra armbågen bakåt. Så rör hela bröstryggraden och bibehåller full rörlighet i kotpelaren i bröstryggraden. Långt fram och långt bak. Så har vi stretching. Upp på tå och spänn vaden maximalt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sjunk ner. Fullständig avslappning nu. Tryck i hälen. Fall framåt där. Och pressa höften framåt allt vad ni kan. Känn att det stramar i knävecken. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Upp igen på tå. Spänn, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sjunk ner, slappna av. Fall framåt igen, där. Och pressa höften framåt. Känn stramningen i knävecken. Och ligg på rygg. Bäckenbottenträningen som man ska göra varje dag. Och avslappningstekniken också varje dag. I början med bäckenbottenträningen. Knyt upp stjärten, knyt upp stjärten nu. Slappna av fullständigt. Så går vi över till avslappningsteknikträningen. Knyt händerna hårt, dra upp axlarna och känner otäckt i med en uppdragen spänd axel. Sjunk ner, slappna av och upplev det sköna med en sänkt avslappad axel. Så står vi upp. Som avrundad, avslappad joggning. Så var det dags igen för en dos hälsoträning enligt gammal fin träna med tv-modell från 60-talet, Folke. Det är ditt program vi kör och vi har arbetat oss igenom uppvärmning, muskelvård, hjärtat, nedjogning av puls efter svikthopp och hårdkörning. Ja. Vi är framme vid vad nu då? Mer ryggvård. Det är så att
Ryggsjukdomen är en av våra vanligaste sjukdomar här i Sverige. Man räknar med att 80% av svenskarna får ont i ryggen någon gång i livet. Varför? Ja, man vet inte egentligen orsaken till det hela. Man bara spekulerar i det hela. Men man vet det att om man tränar upp rörligheten i ryggraden och tränar upp stabiliteten i buk och ländrygg, så man kan skydda ryggen mot felbelastningar och snedbelastningar, då kan man komma långt till att förebygga. Man jobbar upp muskelkorsetten, brukar du säga. Ja, precis. Just det. Och då tar vi en bit av den korsetten nu. Ja. Och då ligger man på rygg med krokiga knän. För det gäller att arbeta med bukmusklerna och inte med höftledsböjarna. Så trycker man i svanken, svankdelen, för att få rörligheten då i den delen. Sen lyfter man upp då ryggen, spänner bukmusklerna maximalt. Antingen då håller man kvar i 10 sekunder eller att man går upp och ner dynamiskt eller rytmiskt. Mm. Och då ska man vara spänd bara i magen. Precis, du minns bra. Ja, ja. Du axlarna kan, ska du man kan kunna röra på. Man ska inte spänna några onödiga muskler någon gång. Bara de man just då arbetar med. Alla andra ska vara avslappade. Så även i ryggvården och ryggträningen. Mm. Men nu är det liksom dags för en intervall för hjärtat igen. Just det, nu är vi där framme vid hjärtat igen. Det kommer in de fyra intervaller för hjärtat på de här halvtimmen. Här är den andra i det här fallet. Effekten av hjärtträning har vi nämnt tidigare, men det finns många effekter av det. Till exempel att man, vad som är nyttigt, att man vet ju att man höjer halten av HDL, det goda kolesterolet som förhindrar åderförkalkning och sänker det onda LDL. Det är en bra effekt. Och man vet också att man ökar kärlantalet i muskulaturen för att få en bättre blodförsörjning till muskulaturen. Och flera små ådror här. Ja, just, ja. Just det. Ja. Det är alltså många, många bra effekter med hjärtträningen som man kanske inte tänker så mycket på, men som man får då helt gratis om man gör det regelbundet. Mm. Man måste få in det minst 2 gånger per vecka. Mm. Och då ska man värma upp veta för det varje gång? Ja, och man ska veta det också, att kondition är en färskvara. Man måste ständigt hålla den ajour. Man ska inte lita på att man hade bra kondition för 2, 3, 4, 5 år sedan. Det är borta då. Det är en färskvara som ständigt måste förnyas. Mm. Efter 14 dagar märker man att det har dalat. Ja, då går det ner. Ja, just det. Så att nu kör du en annan sorts... Jag kör nu till en annan rytm bara. Ja, ja. En annan rytm, men samma idé alltså. Stora muskelgrupper i arbete i hög intensitet. Hur hög då? 80%. Jajamän, just det. Hela tiden. Och 3 minuter. Ja. För att sen kunna varva ner då. Ja, just det. Och gruppen släpper vi loss nu. Så det är bara att hänga med. Avslappnad jogging som uppvärmning, anpassning av muskelväven till större belastning. Hela kroppen arbetar, axlarna, fötterna. Led och muskelvård. Börja nu. Där. Kom följ mig nu, Augusta, läggar men om min hals, det ska gå undan ut i flygande fläng i denna vals. Lös axlar. Det är ju lördagskväll, du som är söt som en smäll, höra mig. Och här. Där dansar tjocka Lasse, så dammet står i sky med Carolina som liknar ett uppspänt paraply. Och Andersson i kryddbom som väger skild och salt. Ryggen stilla, flyttas över från ben till ben. Att rotera i kotpelaren i ryggen. Och valsen ska gå varm, ta långa steg. Ryggen rak hela tiden.
flytta från ben till ben. Sänkta lösa axlar som alltid. Spänna aldrig axlarna. Här driver vi upp hjärtverksamheten genom att som vanligt arbeta med stora muskelgrupper. Rytmiskt arbetar vi. Inga spänningar, rytmiskt arbete i hög intensitet. Ungefär 80% av den mala kapaciteten under hela tiden. Och väl nu den som passar er, en rytm, den intensiteten. Joggning, avslappad joggning. Då rör man hela kroppen i låg intensitet. Hela tiden kroppen balanserar förstås. Alltid kroppen väl balanserar. Krokiga knän, fötterna i golvet. Så, tryck i svanken. Lyft upp överkroppen. Spänn bukmusklerna maximalt i 8 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sjunk ner, bukandas, slappna av. Tryck i, rulla upp, spänn maximalt. Axlarna fortfarande avslappade, bra. Kvar där. Och sjunk tillbaks, slappna av. Nu dynamiskt. Tryck i, rulla upp, rulla ner, slappna av. Tryck i, rulla upp, ner, slappna av. Tryck i, rulla upp, ner, slappna av. Tryck i, rulla upp, ner, slappna av. Välj nu det som passar er kondition för dagen. Lättare eller svårare svikthopp. Det är bara att driva upp. Driva upp hjärtverksamheten genom att arbeta med stora muskelgrupper rytmiskt och intensivt. Avslappad joggning, låg intensitet, lägsta tänkbara, men rör ändå hela kroppen. En mjuk, avspänd joggning. Rör hela kroppen, en mjuk, avspänd joggning. Skölj ren från eventuell ansamling av sura metaboliter eller mjölksyra som man kallar det. Raka höfter, raka knän. Lyft benet maximalt. Och ner och slappna av. Lyft igen maximalt med rak knä. Och ner, ända ner, avslappna, men viktig där. En gång till, lyft. Och ner och slappna avslappningen. Viktig, viktig, viktig. Byt sida. Andra höften nu. Lyft. Och ner och slappna av. Och lyft. Och ner och slappna av. Raka knän, raka höften. Lyft. Och ner, slappna av. Och lyft. Och ner, slappna av. Och lyft. Ner, slappna av. Stå upp nu. Ska vi tillämpa ryggvården igen där. Att man låser fast ryggen i lyft och bärställning. Gör knäböjningar. Kör nu. Så om man alltid lyfter och bär saker har man ryggen låst. Och man ska nöta in det här med att upprepa såna här knäböner dagligen. Och lära in bär- och lyftställning för ryggen. Som skyddar mot snedbelastning och vridbelastning.
Samma förhållande. Avslappat, rörligt, välbalanserad kropp. Tänk alltid på kroppsbalansen. Rörligheten nu. Idag är framme vid rörligheten i halsryggraden. Vrid till vänster. Nicka ytterläget. Så till höger. Nicka. Uppsök nu hela tiden nya ytterlägen som ligger lite längre bort än de tidigare. Lite spännande ytterlägen. Där, så. Så går vi över till fällning. Samma sak där. Fäller vänster, höger. Höger. Blicken rakt fram hela tiden. Idag gäller det höftledens rörlighet. Det gäller att man hela tiden har full rörlighet i alla leder. Idag tar vi höftleden. Ta upp benet, stor vinkel i knäleden. Spänn nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Slappna av. Nu drar vi ut längden på den stora höftledsböjaren. Bra. Byt sida. Andra höften upp. Bakåt för ett stor vinkel i knäleden. Spänn nu. Ta av dig skorna. Jag tänker på att vi ska gå över till avslappningsteknik. Ligg på rygg. Men vi börjar med, som vanligt, som man gör varje dag, bäckenbottenträning. Knip upp stjärten nu. Och slappna av. Så fyller man med blod och man slappnar av. Nu tar vi avslappningstekniken. Knyt händerna, dra upp axlarna. Upplev den otäcka spänningen. Och slappna av och jämför med den ljuvligt sköna blodtryckssänkande avspänningen. Gå till knyt och dra upp. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och slappna av. Fullständig avslappning. Så står vi upp. Och framme nu vid den avrundande, avslappande joggingen. Då ska ni vara välkomna till, kan vi säga, andra halvlek av det här träningsprogrammet. Som vi minns sen tränade med TV på 60-talet, det vill säga de som har hunnit i mogen ålder minns det. Och hälsoträningen, den är fortfarande lika aktuell med Folke Mossfeldt. Du har dina elever fortfarande och du har gänget att träna. Mm. Och vad vi har gjort för att börja från början nu, då man börjar med att värma upp, joggning. Och så tränar man, eller värmer upp ledmuskler med lite lösa rörelser så här. Och så får hjärtat en duvning. Mm. Det är konditionen det. Just precis. Och sen var det nedvärmningen. Mm. Första nedvärmningen efter första svikthoppet. Så man gör sig av med mjölksyra om man har fått precis, det. Precis. Men gör man som du säger och bara jobbar till 80% av sin fulla kapacitet, då ska man inte behöva få mjölksyra. Nej, om man håller sig. Och den gränsen lär man sig känna så småningom, tror folk i alla fall. Just precis, det gör man. Och efter det då, vad var det då? Då hade vi första... Bukmuskel. Ja, ryggvård alltså. Just det. Mm. Och det första momentet var att träna bukmusklerna, vilket har med ryggen att göra. Det tänker inte alla på, kanske. Nej, precis. Det är riktigt. Det är för att kunna stabilisera sig, så vi kommer fram till senare. Framsidan av muskelkorsetten.
Och efter det så har du kört på hjärtat igen? Mm, just det. Och kört då i en annan rytm än den förra gången. Men som sagt var med samma intensitet. Mm. 80% under 3 minuter om man körde själv alltså. Mm. Och även här nu så ska det joggas ner? Så måste man då jogga ner. Och det gäller alltid, det gäller även om man nu är ute och springer. Mm. Och kanske gör sån här intervall där. Mm. Samma sak gäller. Stanna av. Dämpa ner tempot direkt alltså till ungefär 30-40%, men rör hela kroppen hela tiden för att förbränna mjölksyran som är, och transportera bort den som då inte förbränns till levern igen, som då bygger upp nytt glykogen som vi sagt tidigare. Så det är alldeles fel om man är ute och joggar och springer och man tappar fullständigt andan. Då ska man inte tvärstanna och ta tillbaka. Och sätta sig. Nej. Många gör ju det. Och vad händer då liksom? Då blir man inte av med den här mjölksyran. Nej, då blir man inte av. Det är kvar i kroppen. Och det är inte så bra att ha mjölksyra i muskelväven för länge. Mm. Ska vi tala om sen någon gång, för att det är ett gift som egentligen förgiftar muskeln om det blir för stor mängd av det. Så man ska vara noga med att jogga ner och bli av med mjölksyra. Nu kommer fortsatt ryggvård. Mm. Det är så här att för att man ska kunna stabilisera ryggen och skydda den mot fel och snedbelastning så måste man träna både bukmuskler, ryggmuskler och även höften lite grann. Nu är det dags för ryggmusklerna. Och då kan man träna dem genom att ligga på magen, spänna dem och använda då kroppen som motstånd. Man lyfter upp överkroppen, behåller fötterna kvar i golvet, spänner ländryggen, håller kvar i 8-10 sekunder statiskt och sen så sjunker man ner och slappnar av. Det är viktigt att man efter varje muskelspänning slappnar av och släpper in blod. Ja. Mm. För om man spänner en muskel maximalt som man gör här, då är den helt blodtom. Man stänger alla blodkärl. Och då måste man sen snabbt då slappna av igen och släppa in blod på nytt. Är det då det känns varmt? Just det. Uh-huh. Och smörja och försörja som du vill känna till i musklerna. Mellan varje spänning, avslappning, smörjning, försörjning. Tjusigt. Ja. Nu har alla gjort det. Och nu kan vi ta del av det hela programmet med gruppen. Varsågoda. When the saints go marching in, when the saints go marching in, they go marching in, round to me in that number in the field, Brother Bailey and Brother Tyree Glenn are gonna get together now. Läggare, men om min hals det ska gå undan ut i flygande fläng i denna vals. Var riktigt lätt på foten, det är ju lördagskväll. Du som är söt som en smäll karamell. Så vitt vi är. Där dansar tjocka Lasse så dammet står i sky. Med Carolina som liknar ett uppspänt paraply. Och Andersson i kryddbon som väger skill och salt. Han dansar långsamt och högdraget kant. Och så när spelet man ska spela och valsen ska gå varm, ta långa steg du mina Gusta och sträck din högra arm. Låt golvets planker gunga av glädjens hela makt i lördagsvalsens trefjärdedels takt. Augusta hon kan dansa precis som en dansös, fast hon är tjock och rund om midjan och ej så graciös. Men mjuk som Gunta Perka hon är att hålla i och koll med kärlek och djup poesi. Hallelujah.
Samma sak igen, ner med svanken och upp. Ruska på axlarna, tappa huvudet. Håll kvar spänningen i magen och kläm ner ryggen i golvet. Och vila. En gång till, samma sak. Upp. Upp. Så ja. Tappa huvudet, lösa axlar. Och vila. Och en gång till. Upp. Plan rygg, svanken i golvet. Lösa axlar och nackar. Och vila. Och sen så tar ni knäna ihop och fäller åt vänster. Så. Och upp och åt höger. Och upp åt vänster. Axlarna är kvar i golvet. Upp åt höger. Och upp åt vänster. Och upp åt höger. Och stopp. Jag har en del och den andra här. Och man kan dra upp knäna lite högre ibland. Och man kan sparka lite längre ibland. Sådär ja. Bra. Och sätt fart nu då. Bra. Sådär ja. Och nu så ligger ni på mage med armarna efter sidorna och vilar på ena kinden. Och så tar vi och lyfter upp överkroppen nu. Upp, tårna kvar i golvet. Titta in på magen. Håll kvar där. 3, 4, 5, 6, 7 och vila. Och höger ben upp med båda höftkulorna kvar i golvet. Sträckt ben och vila. Och ryggen upp. 3, 4, lösa axlar. Och vila. Och vänsterbenet upp. Och vila. Och ryggen igen upp. Titta in på magen, lösa axlar och nackar. Och vila. Och högerbenet upp. Pressa höften i golvet och vila. Och ryggen igen upp. Det är bra. Och vila. Och vänsterbenet. Och vila. Och sen tar vi ryggen en gång till. Upp. Håll kvar där spänningen i. Och vila. Och så där är vi knäna med ryggen. Svanken i behåll. Raka, fina, ser lite högfärdiga ut. Så ja. If you see me coming, better step aside. A lot of men didn't, a lot of men died. One fist of iron, the other of steel. If the right one don't get you, then the left one will. You load 16 tons, what do you get? Another day older and deeper in debt. St. Peter, don't you call me, cause I can't go. Sänk axlarna, raka fina. Och titta på baksidan. Tillbaka. Titta på baksidan. Men inte höja axlarna. Så ja, och så stretchingen. Vänster. Klämmer vi hälen och tårna upp mot näsan och spänner hela vägen.
och slappnar av och fäller med ryggen helt rak. Upp, andra ben. Och kläm i hälen, spänn. Och slappna av. Och fäll. Och tillbaka. Och hälen, kläm i. Slappna av. Och fäll. Ryggen. Upp. Kläm i. Slappna av. Och tillbaka. Slappna av först. Och så kniper ni ordentligt med stjärtmusklerna. Knip, knip. Och slappna av. Och knyt nävarna hårt. Håll dem där. Och slappna. Och knip igen hårt. Och slappna av. Och knyt händerna. Och slappna av. Dämpa takten lite så ni hör musiken. Vi är framme vid ryggvården. Det har tränats bukmuskler och det har tränats ryggmuskler med rätta rörelser. Och nu följer någonting som heter tillämpad ryggvård. Just precis. Man bör ju öva upp förmågan att tillämpa rätt teknik då man lyfter och bär saker. Nu kan vi alltså, kan vi spänna buken och ländryggen. Nu tillämpar vi det. Står upp då med fötterna parallella. Och så gör vi då en vanlig lyftrörelse. Knäböjning. I knäböjning, ja. Får då samtidigt en träning för benmuskulaturen. Men det viktiga är att man gör det här med svankad rygg, spänd ländrygg, spänd buk. Och hela tiden upprepa då det med ryggen kvar i den ställningen. Man ska lära sig att undvika att ändra på ryggen alls när man lyfter och bär saker. Man ska inte böja sig fram och lyfta ur backar. Och... Man ska ha den ryggen kvar i så kallad lyft- och bärställning. Kom ihåg det, lyft- och bärställning. Mm. Hela tiden man lyfter och bär saker. Och om man upprepar en muskelrörelse ofta. Då blir det så att man får av det en så kallad betingad reflex. Att man gör rätt utan att man vet om det. Man tänker inte på det, det vänder i ryggmärgen. Man lyfter och bär saker rätt. Och det är målet med den tillämpade ryggvården. Det är så många fel lyft som man gör. Som man försöker undvika då med att träna upp rätt lyftteknik. Och skapa en betingad reflex. Är det så man ska stå när man dammsuger också, eller? För den där vinklade ställningen som man lätt får, den är ju ont. Det är bra du säger det här med en speciell rörelse som man ofta måste göra. Ja. Mm. Men om man försöker då att lösa det med att böja knäna lite mer. Nu har vi starka benmuskler efter träning av dem. Och vi kan böja på knäna och ändå klara vissa moment i arbetet. Och det tror jag är en väldigt viktig sak att man tänker på det. Nu, folk, är det dags för rörlighetsträning. Mm.
Vi har ju nämnt tidigare under programmet att det är viktigt att man behåller full rörlighet i lederna. Då ska man då försöka att helst varje dag ta ut alla leder som man kan då i full rörelse. Händerna, underarmarna, bröstryggradens leder som är viktiga också. Och sen framförallt då huvudet, halsen. Att man vrider huvudet maximalt vänster och höger och att man fäller huvudet vänster och höger och kollar att man har full rörlighet i lederna. Vad händer? Alltså man smör, är det brosket då som får sin näring där? Ja, det är det kapslarna som man ska ta ut full. Om man inte använder en led så minskar rörligheten. Det gäller att hela tiden hålla ut full rörlighet i kapslarna. Mm-hmm. Och på samma gång då som jag sagt tidigare, stimulera broskytan att försörja och smörja leden. Mm. Farligt att vara stilla. Ja, det är farligt att vara stilla. Man ska alltid hålla kroppen igång. Och håller igång, det gör vi nu några minuter framöver i det här förkortade hälsoträningsprogrammet. Gruppen, varsågod. Lägg armen om min hals, det ska gå undan ut i flygande fläng i denna vals. Var riktigt lätt på foten, det är ju lördagskväll. Du som är söt som en smäll karamell. Där dansar tjocka Lasse så dammet står i sky, med Carolina som liknar ett uppspänt paraply. Och Andersson i kryddbon som väger skill och salt, han dansar långsamt och högdraget kant. När spelet man ska spela och valsen ska gå varm, ta långa steg du mina Gustav och sträck din högra arm. Låt golvets flanker gunga av glädjens hela makt i lördagsvalsens tre fjärdedels takt. Så vet ni, kläm ner svanken, dra in magen och kom upp och ner. Och vila och upp och ner och vila. Och upp och ner och vila. Och upp och ner och vila. Och kom upp, ner och vila. Och upp, ner, vila. Upp, ner, vila. Och sista gången upp, ner, vila. Och så knäna till vänster. Upp, höger. Upp, vänster. Upp, höger. Upp, vänster. Upp. Andra. Och sen var det kraftiga. Thank you.
armarna ungefär vid axelhöjd. Så. Och så går vi upp med rak rygg. Och långsamt ner igen. Och vila där en stund. Och upp igen. Och långsamt ner. Och vila där. Kom upp igen. Och långsamt ner. Och vila. Och långsamt upp igen. Och så går vi ner. Och slappna av där. Och så tar vi ett tag till. Långsamt upp. Rak rygg. Och så ner. Och slappna av. Hälarna kvar i golvet. Ryggen rak. Svanken kvar. Lite högfärdiga ser ni ut. Knäna över tårna. Come better step aside. A lot of men didn't, a lot of men died. One fist of iron, the other of steel. If the right one don't get you, then the left one will. You load 1600, what do you get? Another day older and deeper in debt. St. Peter, don't you call me, cause I can't go. Sen är det huvudvridningen. Stå raka, dra upp axlarna och tappa ner dem. Så vrider vi åt vänster. Och nittan. Och fram. Höger. Fram. Så långt åt sidan ni kan varje gång. Och stopp. Och sen kommer vi här. Vänster ut och kläm i och spänn hela benet. Och slappna av. Och klättra ner där. Och så långsamt upp på andra benet. Spänn hårt med sidan i. Och slappna av. Och fäll. Tillbaks. Spänn. Och slappna av. Och fäll. Och sista. Spänn hårt. Slappna av. Och fäll. Och då vet ni, knip med baken och magen och slappna av. Nu knyter vi nävarna, spänner armarna hårt och slappna av. Och knip igen, dra ihop hela underlivet och baken och slappna av. Och knyt nävarna hårt, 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 hårt och slappna av. Och knip igen. Och slappna av. Och nävarna, armarna, axlarna spända. Och slappna av.
Det gäller idag att töja på alla muskler som har fått jobba. Stretcha, säger vi ju på swinglish. Men det är detsamma som att man ska töja på rätt sätt. Ja, du körde ett helt program med det här för oss först. Ja, det finns ju många sätt att göra det här som används i vårt land. Mm. Vi använder den så kallade PNF-metoden. Och det innebär det att man genom att först trötta ut muskeln och sen slappna av, så har man lättare att tänja ut den muskeln. För man slår ut nämligen muskelmotståndet genom att man spänner det först. Och då har vi först att vi börjar med fötterna, fötternas rörlighet. Går man upp på tå, spänner vadmuskulaturen 10 sekunder, sjunker ner, slappnar av, pressar knäna framåt med hela foten kvar i golvet. I 10 sekunder pressar man på där. Då töjer man vadmuskulaturen. Den nedre här. Sen går man om samma sak. Går upp på tå igen. Nästan lika alltså. Spänner vadmuskulaturen. 10 sekunder. Sjunker ner. Slappnar av. Trycker i hälen. Raka knän. Och faller framåt mot en vägg. Och pressar höften framåt. Då tar man den andra muskeln i vaden alltså. Mm. Det spänner här väldigt, jag har prövat. Spänner i knävecket då, verkligen. Så går man upp till höften, som ofta behöver förlänga så att säga rörelsen. Då tar man stöd då mot en vägg och tar upp det yttre benet och har stor vinkel i knäleden. Så fattar man tag med handen, håller emot och försöker att pressa knät framåt. Men håller emot med handen så det blir ingen rörelse utan bara en spänning i höften. Ja. 10 sekunder. Så slappnar man av. Och nu för man benet bakåt och ökar längden på den stora iliopsoas muskeln. Som är väldigt precis där. Så gör samma sak med andra benet. Andra höften, precis på samma sätt. Det kan vi nu. Så tar vi att föra benet framåt med rak knä. Pressar hälen i golvet bakåt och spänns lårets baksida. 10 sekunder. Så slappnar man av. Och så trycker man och faller framåt där och förlänger lårets baksida. Så man samma sak med det andra benet. Så för man ut benet åt sidan och tar lårets insida. Den rörligheten. Pressar i foten 10 sekunder som vanligt. Slappnar av. Och så börjar man se över det utsträckta benet och förlänger lårets insidas muskler. Då är man klar med det. Ja, då har man, och detta gör man efter, mot slutet av träningen. Då man är uppvärmd. Då man är uppvärmd och har jobbat. Det är viktigt då att man är uppvärmd, man gör alla stretchmetoder. Ja, då är vi framme vid det sista och avslutande passet i den här serien med hälsoträning. Vi har ju jobbat med kroppen och vi har stretchat ut musklerna efter alla ansträngningar. Och idag kan man väl säga att det kommer lite belöning på slutet med avslappning. Men först har vi det här viktiga bäckenbottenträningen, Folke. Det är ju väldigt viktigt att man tänker på att träna sin bäckenbotten. Att träna upp muskulaturen där i bäckenbotten, både för män och för kvinnor. Framförallt för kvinnor när det gäller vagina. Ja, det var jag hört talas om. Men för män, vad har det för män? Därför att man tränar muskulaturen. Där så får man ett ökat flöde av blod till bäckenbotten. Mm. Och det är nyttigt både för kvinnor och för män. För männens prostatakörtel, att man får in flöde av blod där. Hur gör det då? Och då gör man så att man ligger då på rygg, kan man göra. Om man spänner bäckenbotten. Men det är viktigt att man lär sig att hitta muskulaturen där. Det finns olika muskler, det är att man då hittar rätt muskler där också. Man tränar på det, så man
hittar rätt så småningom och spänner då antingen i 10 sekunder och slappnar av några gånger. Sen kan man också göra samma sak dynamiskt. Man spänner, slappnar av, spänner och slappnar av. Det där kan man göra när man sitter på bussen. Ja, man kan göra jämnt, ständigt som man vill. Ingen märker det. Nej, just det. Nej. Så det är bra. Så var det då kanske avslappningen. Ja. Som vi ska belöning. Ja, just precis. Och det vet ju alla att det är väldigt viktigt att man inte spänner sina muskler. Och det gör vi så mycket ändå. Det är att vara uppmärksam på att slappna av musklerna. Och man kan då lära sig det här genom att öva på att spänna muskeln medvetet och sen slappna av den. Och upprepa detta. Man kan ta olika muskler, spänna, känna hur det känns och slappna av. Och med idog träning kan man faktiskt få det även här till reflex att man upptäcker snabbt då man spänner en muskel och slappnar av den. Vi vet nu att en spänd muskel är mycket olyckligt att ha för att man, den är blodtom kan vara. Och det är att man snabbt slappnar av och släpper in blod och flöde av blod i muskeln. Då kommer värmekänslan in också. Ja, just det. Ja, nu ska jag väl egentligen veta hur vi ska bära oss åt för att må riktigt bra och slippa bli sjuka framöver. Ni ska ha tack, ni som har följt med vår serie. Vi får tacka gruppen som har jobbat för oss, folket som har jobbat för oss i allra högsta grad och lärt ut en massa visdom om hälsoträning. Tack för det. Hej så länge. Det ska gå undan ut i flygande fläng i denna vals. Var riktigt lätt på foten, det är ju lördagskväll. Du som är söt som en smäll karamell. Där dansar tjocka Lasse så dammet står i sky. Med Carolina som liknar ett uppspänt paraply. Och Andersson i kryddbon som väger skill och salt. Han dansar långsamt och högdraget kant. När spelet man ska spela och valsen ska gå varm. Ta långa steg du mina Gustav och sträck din högra arm. Låt bondens flanker gunga av glädjens hela makt. I lördagsvalsens tre fjärdedels takt. Så klämmer ner svanken, drar in magen och reser upp över kroppen. Håll kvar där, lösa axlar och slappna av. Och en gång till, upp. Svanken ner i golvet, tappa huvud, lösa axlar och tillbaka och vila. En gång till, ner med svanken, upp. Ruska på axlarna och vila. Armarna kvar på golvet. Och en gång till. Upp. Och slappna av. Och så knäna ihop och så fäller vi åt vänster. Och upp. Åt höger. Och upp. Vänster. Upp. Höger. Upp. Vänster.
upp, höger, upp, vänster och upp. Och så tar ni tag i höger knä och drar mot vänster axel. Diagonalt och byt. Vänster knä mot höger axel och tillbaka. Armarna. Så, med tårna kvar i golvet och jobba med svanken. Lyft upp överkroppen nu, upp. Håll kvar. Och ner och vila. Och så lyfter vi höger ben, upp. Och vila. Och så ryggen igen, upp och ner och vila. Och vänster ben, upp och vila. Och ryggen, upp och ner och vila. Höger ben, upp och ner och vila. Och ryggen, upp och ner. Och vänster ben, upp och vila. Och ryggen igen, upp och vila. Och högra benet och vila. Lösa axlar. Knäna över tårna. You see me come better step aside. A lot of men didn't, a lot of men died. One fist of iron. Kläm i ordentligt. Spänn och slappna av. Och böj över raka benet. Och långsamt upp tillbaka. Så tar vi högerarmen och kinden försöker skjuta bort handen. Slappna av och vrid vidare till vänster. Och tillbaka. Och så åt höger. Ta handen, spänn emot. Slappna av. Och fortsätt ridningen åt höger. Och vänster igen. Handen. Ligg riktigt skönt och så knip. Ända ner i benen, spänner ni och slappnar av. Knyt nävarna hårt, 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 spänn ända upp till axeln. Och slappna av. Knip. Sätet, benen spända. Och slappna av. Och nävarna hårt, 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 hårt. Och slappna. Knip igen. Ända ner i fötterna. Känner ni knip ihop sätet. Och slappna av. Och knyt händerna igen hårt, hårt, hårt. Och slappna av.